Det är någonting den här festen behöver. Ja, förutom gäster då. Vad kan det vara? Ja, det måste väl vara lite musik. Ja, musik. Måste fixa lite bra musik. Ja, den här svänger ju. Jag dansar med, men det här går också egentligen bra, tycker jag. Nu kan man inte dansa fel. Säkbar, jag är säkbar.